Därmed avslutad. Kammaren övergår då till att debattera svaret från utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna, på interpellation 333 av Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna, forskningsstöd kring skärmtid och digitala verktyg för förskolebarn. Ordet går först till utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman. Det börjar lika dåligt här. Tack fru talman. Gudrun Brunegård har frågat mig vilken forskning Skolverket stöder sig på när det gäller användning av skärmar i förskolan hos barn i olika åldrar. Hon har även frågat mig hur man säkerställer att den sammanlagda skärmtiden per dag inte överskrider WHOs rekommendationer. Förskolan ska stimulera barns utveckling och lärande samt erbjuda barnen en trygg omsorg. Alla barn och elever behöver få kunskap om hur digitaliseringen påverkar världen och våra liv. Utbildningen i förskolan ska bidra till att barnen utvecklar förståelse för den digitalisering som de möter i vardagen. Barnen ska ges möjlighet att utveckla sin förmåga att använda digital teknik. De ska även ges möjlighet att utveckla ett ansvarsfullt förhållningssätt till digital teknik. Användningen av digital teknik i undervisningen i förskolan är relativt ny och Statens skolverk har tagit hänsyn till den forskning som finns i arbetet med revideringen av läroplanen för förskolan. Skolverket har även involverat professionen, barn, experter inom datavetenskap och forskare i revideringen. Enligt skollagen ska även all utbildning vila på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Barn ska utforska omvärlden, röra på sig, leka och träna sociala färdigheter i förskolan. Med stigande ålder ska de också ges möjlighet att förstå och använda digitala verktyg på ett sätt som stimulerar deras utveckling och lärande. För drygt ett år sedan presenterade WHO nya riktlinjer om fysisk aktivitet, stillasittande och sömn för barn under 5 år. I riktlinjerna förespråkas mycket riktigt vikten av att barn ges ordentligt med utrymme för lek och sömn och att stillasittande skärmtid begränsas. Revideringen av förskolans läroplan innebär inte att barn ska sitta mer framför skärmar. Hälsa och välbefinnande, men även lekens betydelse för barns utveckling och lärande, är något som lyfts fram ännu mer i den reviderade läroplanen för förskolan. Användning av digitala verktyg i förskolan ska givetvis ske på ett ansvarsfullt och medvetet sätt som gynnar barnens utveckling och lärande. Här har jag full tilltro till förskolepersonalens kompetens och jag litar på att de förvaltar det ansvaret väl. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag vill tacka utbildningsministern för svaret till att börja med här. Det finns ju mycket tyckande omkring barns behov och lärande och därför är det ju viktigt att när vi formar den svenska läroplanen att vi grundar oss på forskning och evidens och fakta. Och där kan det ju finnas olika forskningsområden som delvis talar emot varandra och då gäller det att hitta en god avvägning mellan de här olika delarna. Problemet när det gäller barns skärmanvändande är ju att pekplattor till exempel har inte funnits mer än 12 år och därmed så finns det inte så mycket kunskap på området hur det påverkar på lång sikt. Men många studier visar ju dessvärre att även små barn blir mer stillasittande. Och det påverkar både den motoriska utvecklingen, koordinationen, den kognitiva utvecklingen och många andra förmågor och ökar även risken för övervikt med allt vad det innebär i form av ökade hälsorisker för såväl kropp och självkänsla och psykiskt mående. Den nya reviderade läroplan som finns sedan i juli förra året innehåller ju ämnet digital kompetens och i Skolverkets kommentarer beskrivs hur förskolebarnen får använda digital kamera eller surfplatta. Det poängteras att, och nu citerar jag, digitalisering i förskolan handlar inte om att barnen ska sitta mer framför skärmar utan istället att förskolan medvetet ska använda sig av ett varierat utbud av aktiviteter, exempelvis en digital bok till läsestunden. Och det är ju i stort sett också vad utbildningsministern anför i sitt svar. Men jag vill ändå poängtera några saker. Dels står den här WHO:s rekommendationer som
ju kopplas till barns stora behov av fysisk aktivitet. Och de riktlinjer för aktivitet och sömn och skärmtid som finns för barn under 5 år som WHO lade fram har det uttalade målet att bryta den långvariga skärmtiden mot mer aktiv lek. WHO anger dessutom i sina riktlinjer att barn under 2 år inte bör utsättas för någon skärmtid överhuvudtaget. Och barn mellan 2 och 5 år bör spendera max 1 timme framför skärmen totalt över hela dagen. Det vill säga under den sammanlagda tiden i förskolan och i hemmet. WHO menar att det kommer att förbättra barnens kognitiva utveckling och livslånga hälsa om rekommendationerna följs. Och då undrar jag, fru talman, om det ur det perspektivet är särskilt välbetänkt att ändå öka den sammanlagda skärmanvändandet på förskolan och just vid läsestunder som de nämner, där det istället är så viktigt att peka på alternativ till skärmandet och vänja barn vid böcker och bläddra i böcker och läsa och höra läsa, så all den stimulans som är kopplat till det. För väldigt många barn tittar ju ändå väldigt mycket på mobil eller dator eller tv långt utöver WHOs rekommendationer allaredan. De skulle ju må bra istället av att upptäcka alternativ till skärmandet. Jag nämner om den amerikanska barnläkarföreningens rekommendationer som ju WHO grundar sig på. Och min fråga är nu, vem tar ansvar för barns sammanlagda skärmtid? Om skärmar används i ett varierat utbud så går det rimligen ut över skärmanvändningen på fritiden. Kommuniceras, uppmanas föräldrar och förskolepersonal komma överens om hur mycket barnet ska använda skärm? Tack för den. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman. Min självklara utgångspunkt är givetvis att föräldrarna har ett ansvar för sina barns skärmanvändande på fritiden. Något annat vore ju helt oerhört att samhället på något vis skulle gå in och ha pekpinnar eller synpunkter på hur barn och föräldrar ska umgås i hemmet. Där planerar åtminstone jag inga förändringar i något regelverk. Jag vill peka på det som Gudrun Brunegård sa mot slutet av sitt anförande. Eller då sa Gudrun Brunegård att barn tittar ändå på skärmar. Och fru talman, så är det verkligen. Alla som umgås med barn vet att skärmarna har blivit en väldigt naturlig del i många barns liv. Och i själva verket så är det en av utgångspunkterna för att digital kompetens har skrivits in som någonting som också förskolan ska arbeta med. I takt med ett ökat skärmanvändande och i takt med att skärmarna finns allt mer i barnens vardag så blir det ju väldigt viktigt att barnen får en möjlighet att förstå vad det handlar om. En möjlighet att hantera dessa verktyg som kan vara så positiva men som också kan medföra en hel del negativt. Jag är övertygad om att det i det här läget, det klokaste vi kan göra, det är att se till att förskolepersonalen har ett uppdrag men också förutsättningar och möjligheter att guida barnen in i den digitala världen som barnen delvis redan befinner sig i. Och ge barnen bättre verktyg att hantera de digitala verktygen, bättre verktyg att förstå dem och bättre verktyg att kanske då och då, eller bättre förutsättningar att kanske också då och då lägga ifrån sig de digitala verktygen. Det här är ju någonting som givetvis ska ske med stigande ålder och mognad. Och det är också någonting som ska ske samtidigt som hela huvudverksamheten i förskolan är den lek som pedagogiken vilar på. Och i den svenska förskolan så ska barn klättra i träd. Ja, lagom mycket så att de inte ramlar och slår sig. Men de ska klättra i träd. De ska leka i sandlådan. De ska hantera olika former av verktyg för att kunna lära sig äta på ett bra sätt, det de inte har lärt sig hemma. De ska hantera verktyg som handlar om att börja snickra och måla och rita. Men de ska också börja träna på, lite lätt, hur man använder den digitala teknik som idag är en sånt stort inslag i många barns och många familjers liv.
Så min utgångspunkt är att de skrivningar som finns i förskolans läroplan, de är väl avvägda. Och med dem som grund så kan vår kompetenta förskolepersonal ge barnen en ännu bättre start i livet. Där barnen inte bara får leka, inte bara får utforska sin omvärld, utan också får med stigande ålder lite bättre förutsättningar att förstå den del av vår omvärld som är den digitala tekniken. Tack för det. Då går ordet till Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Som jag ser det så handlar det ju om en väldigt viktig och känslig avvägning. Med tanke på att amerikanska barnläkarföreningen och WHO så tydligt markerar att barn under 2 år ska inte titta på skärmar överhuvudtaget. De skriver till och med att utom videochattar, samtal med släktingar till exempel. Det upplevs på ett annat sätt än om man sitter och bara stirrar in i en skärm. Men det är ju då, med tanke på det, och sen att i åldersgrupperna 2-5 år så rekommenderas då inte mer än en timme totalt över hela dagen. Och där är det ju viktigt att man då har ett samspel och en kommunikation med föräldrarna. Både för att informera föräldrarna om de här rekommendationerna, men också så att man har någon typ av överenskommelse och samspel mellan förskolan och skolan och hemmet, menar jag. Eftersom det blir en adderad tid över dygnet. Yama Pediatrics, en ansedd amerikansk barnläkartidskrift, tog i november 2019 upp ett annat perspektiv. Med hjälp av magnetkamera kunde man där se strukturella förändringar i hjärnan hos förskolebarn som hade tillbringat fler timmar framför skärmar än de tidigare nämnda rekommendationerna. Barn som hade tittat färre timmar än amerikanska barnläkarföreningens rekommendationer uppvisade inte de förändringarna. Och de förändringar det handlade om, det var minskad gallring i hjärnan och bitvisa avbrott i myeliniseringen som antas öka risken för bland annat sämre språkutveckling och försämrad kognitiv förmåga eftersom nervimpulserna då inte kommer fram till rätt plats tillräckligt snabbt. De här barnens utveckling kommer att följas över tid så att vi på tid och längd kommer att veta mer om vad det får för långsiktiga effekter, om det är bestående effekter. Och en annan aspekt av för mycket tittande på skärmar är ögats utveckling, där optiker och ögonläkare även här i Sverige uppmärksammar den ökade risken för att för mycket skärmanvändande påverkar ögats utveckling och barnet utvecklar en permanent bestående närsynthet om man tittar för mycket på skärmar. Och där menar man att det är särskilt olämpligt med mobiler och pekplattor som man har på ett närmare avstånd. En tv som är lite längre bort är inte lika farlig för ögonen. Vi känner ju många av också, även vi vuxna, när vi sitter för länge vid skärmen, att vi blir trötta i ögonen, det blir torrt och så där. Så att vi behöver tänka på det. Och därför är det ju viktigt, som utbildningsministern påpekar, fru talman, att man behöver också undervisa barnet i hur man använder skärmar. Och så långt är ju allt väl. Men jag vill återigen ställa den här frågan. Hur kan man på ett bra sätt säkerställa att ett barn inte överskrider den här rekommenderade skärmtiden från WHO? Tack för det. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman. Gudrun Brunegårds interpellation handlar ju om forskningsstöd kring skärmtid och digitala verktyg för förskolebarn. Men jag kan notera att hela Gudrun Brunegårds inlägg handlar ju enbart om skärmtid. Och de argument som förs fram och den analys som ledamoten gör är väl förmodligen den analys som ligger bakom att Skolverket i sina rekommendationer eller sina skrivningar kring den nya läroplanen så tydligt slår fast att syftet inte är att öka en passiv eller en skärmtid i skolan. För 2 veckor sedan så var jag på förskolan Nyckelpigan i Vårbygård.
Där har man en liten gullig robot som barnen kan programmera. När de programmerar den lilla gulliga roboten så låter de den gå från ett avsnitt på en matta där det finns till exempel en katt. Och sen programmerar barnen roboten så att den ska gå en krånglig väg fram till symbolen för hatt. På den här mattan finns det massor med olika rimparord. Och det här är ett utomordentligt sätt som förskolepersonalen använder för att se till att barn lär sig rimma. Det är något som är ganska svårt för förskolebarn att lära sig rimma. I synnerhet, fru talman, förskolebarn som inte har svenska som modersmål. Då kan rimmande vara lite svårt att knäcka. Med den här roboten så såg jag hur barnen med liv och lust och med enorm kreativitet och utan att sitta stilla och utan att vara i närheten av någon skärm med leken som metod lyckades knäcka den här koden och lära sig rimma på både hatt och katt och bok och lok och massor med andra väldigt viktiga ord för svenska förskolebarn. Det är också så att i den svenska förskolans läroplan så fäster vi större och större avseende vid barns tidiga språkutveckling. Och vi vet också med de integrationsutmaningar som vi har i Sverige hur viktigt det är att språkutvecklingen kommer tidigt. Samtidigt, fru talman, så vet vi att det är just de förskolor där det går många barn som inte har svenska som modersmål. Ja, där är det ofta så att personalen själva inte pratar perfekt svenska. Man pratar bra svenska, men det kan förekomma till exempel brytning som förskolebarnens föräldrar är väldigt måna om att förskolebarnen ska träna bort. I det läget kan ju en pekbok där en röst läser upp sagan samtidigt som pedagogen pratar med barnen, ställer frågor, utforskar, tränar på ords uttal vara ett väldigt, väldigt bra verktyg. Och alla som har följt en lektion där, eller en lektion ska vi kanske inte säga, men en sagostund på en förskola där pedagogen sitter med en sån här pekbok, hör ju själv och ser själv glada barn som intresserar att titta på den här pekboken och verkligen inte ser den som något annat än en annan bok. I synnerhet som man kan komplettera det här med andra böcker samtidigt. Västerås var jag också med om en fantastisk genomgång med förskolebarn där personalen hade varit ute i naturen med barnen, fotograferat massor med olika fenomen i naturen. Barnen hade själva varit med och tagit fram vilka delar man skulle fokusera på. Nu på en stor pekskärm som var stor som hela väggen så kom de här bilderna upp det ena efter det andra. Personalen förstorade och förminskade. Man kunde rita på de här bilderna. Jag såg inte passiva barn. Jag såg inte barn vars näthinnor påverkades. Jag såg glada och nyfikna barn som fick se bilder av sig själva ute i naturen. Perfekt förskolepedagogik. Och precis på det sättet som vår kompetenta förskolepersonal kan dra nytta och glädje av den läroplan som förskolan har. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna, för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det finns väldigt många goda exempel och vår förskolepersonal är generellt sett oerhört kreativa och älskar samspelet med barnen. Och utbildningsministern lyfter ju, fru talman, en rad väldigt fina exempel på hur man kan använda digital teknik utan att det blir ett passivt skärmande. Och det som oroar en del, bland annat mig, det är ju den sammanlagda skärmtiden under dygnet för de små barnen där forskningen visar att det finns risker och faror med för mycket skärmanvändande. Och om man använder skärmarna på det viset som utbildningsministern beskriver, då tror inte jag heller att det är någon större fara för ögats utveckling för barnen eller för hjärnans utveckling och förmåga just i språkinlärning, eftersom det är just de delarna i hjärnan som man beskriver i den amerikanska forskningen att den kan påverkas om för små barn sitter för länge vid skärmar. Och därför så skulle jag gärna uppskatta ifall ministern är beredd att ta med sig i det fortsatta arbetet ett uttryck gentemot
helhetsbilden för barnen. För vi vet ju, som vi var inne på tidigare, att barn sitter mycket med skärmar även hemma. Att man har en dialog med familjerna ifrån förskolan också om det sammanlagda pratet. Inte så att vi ska tala om hur mycket barn ska sitta hemma, men att det finns en dialog och en förståelse för hur det kan påverka barnet om man sitter för mycket vid skärm. Och tips och råd om vad man kan göra med barnet istället för att det ska sitta vid skärmen, för att få härliga lekupplevelser och läsupplevelser. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Det verkar inte råda någon som helst tvekan eller egentligen olika åsikter mellan mig och Gudrun Brunegård. Barn som går i förskolan ska leka. Och jag utgår ifrån att Gudrun Brunegård också håller med mig om att det är bra om barnen i förskolan börjar den livslånga lärandet, som också ska gälla att man ska kunna hantera den digitala teknik som har blivit så viktig i vårt samhälle. Jag noterar, fru talman, att jag står här med papper och penna och svarar på interpellantens frågor och interpellanten läser från sin padda. Den har ju blivit på gott och ont en del av vår verklighet, och då ska ju förstås barnen lära sig att hantera det. Samtidigt så är det viktigt att slå fast att barns skärmtid är inte samma sak som förskolans arbete med digitalisering. Det är så mycket mer. Och jag vill med kraft understryka att syftet med de här förändringarna i läroplanen på intet sätt är att barns skärmtid ska öka eller att vi ska uppmuntra till ett passivt skärmanvändande. Utan syftet är att öka barnens möjligheter och förutsättningar att på ett kreativt och kompetent och källkritiskt sätt använda den digitala teknik som är en sån viktig del också av små barns vardag idag. Gudrun Brunegård ställer också ett antal frågor som handlar om förskolans kommunikation med föräldrarna. Och jag utgår ifrån att man på svenska förskolor kommunicerar också kring frågan om hur mycket barn kommer i kontakt med olika former av digitala verktyg. Och jag vill också vidhålla mitt tidigare uttalande om att barns skärmanvändande i hemmet är och ska vara föräldrarnas ansvar. Jag får tacka Gudrun Brunegård för frågan. Det är väldigt bra att vi uppmärksammar förskolans viktiga arbete med att se till att barn får en bra start i livet på det livslånga lärandet. Tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 333 av Gudrun Brunegård, Kristdemokraterna, forskningsstöd kring skärmtid och digitala verktyg för förskolan.